Idag inleds Skadevik Cup i Skövde. En fotbollsgrupp för ungdomar som har pågått här i vår stad under många år. Det är resultatet av ett målmedvetet och fint samarbete mellan kommunen och en av våra idrottsföreningar, IFK Skövde. Det är naturligtvis IFK som har tagit initiativet och som är den drivande parten. Men utan samverkan med också andra föreningar i vår närhet och med kommunen som har varit positivt till detta och ställt upp, så hade det inte varit möjligt. Vi behöver mer av samarbete, mer av samverkan mellan olika föreningar, även föreningar som konkurrerar med varandra. Och vi behöver också mer samverkan i allt som finns och ryms inom en kommun.